hur dåliga de än är, så ska vi vara sämre i allt. Det är så jävla dåligt alltså. De, alltså Bayern-supporter, de bryr sig inte om den här säsongen. De kommer bara bry sig om att de slog Djurgården idag. Bayern var inte bra idag. Det var vi som var så jävla genomdåliga. Exakt. Det är bara att man vet innan att det spelar ingen roll hur dåliga de är. För vi kommer vara sämre. Ja. Och det är helt otroligt. Sen så det som händer i AIK. Alltså jag lider ju såklart med supportrarna. Jag förstår att Jalle mår bajs rätt och sagt. Ja, det var ju inte Djurgårdens dag idag. Och man förlorade ju med 2-1. Och det var ju derby och det var mycket, faktiskt mycket känslor för att vara under den här tiden. Vad säger ni om dagens match? Surt så in i helvete. Som sagt, man levde ju någonstans liksom på att vi slog AIK liksom. Bröt den här jävla derbytrenden och sådär. Och sen så slog vi Häcken på vägen, vi slog... Jag vet inte exakt då vilken mötte efter där, men sen slog vi även Varberg en grisig match liksom. Mm. Och så går man såklart in för det här liksom, att vi inte har torskat sen Örebro-matchen i premiären hemma liksom. Ja. Och det är, och Bayern har skador och sådär liksom, det är klart det, och de är under en ganska dålig trend liksom. Det är klart man, det är klart man går in positivt liksom, även om det är derby och mot Bayern liksom. Men jag var helt inställd på seger och det Djurgården som jag ser idag är inte kul att se. Nej. Inte när det är... Alltså hade vi vunnit och det såg ut sådär, då hade jag ju såklart inte... Jag hade ju varit glad för det vinst var det enda som gällde liksom. Det är ju där. Mm. Behöver inte se så jävla snyggt ut så länge man tar de där grispoängerna liksom. Men när vi torskar som vi gör och släpper in 2 sjukt billiga mål. Och får ett turmål som det ändå trots allt är i ett självmål. Det är inte vår dag och vi förtjänar ingen poäng helt enkelt. Det är bara känna rakt. Det gör ont att säga men vi förtjänar ingen poäng idag. Det är bara rannsaka sig själva och hoppas på att vi ställer om nu mot Mjällby. Som visar sig vara ett lag som verkar vilja hålla sig kvar i allsvenskan. Ja, och så här, Fjällström tjatar ju så jäkla mycket om det här med att Hammarby kör 5-3-2 den här matchen. Man gör lite omställning i organisationen och han frågar ständigt liksom jordtjänarna där. Ja, men är det det som gör att man inte vinner då? Att man blir lite tagen på sängen med Hammarbys nya uppställning? Man vet inte riktigt hur man ska bete sig. Vad säger ni? Är det Hammarbys uppställning det handlar om eller är det framåt det brister hos Djurgården idag? Nej. Djurgården vet aldrig hur man ska bete sig när man möter Hammarby. Det är det handlar om. Det handlar inte om någon jävla Fjällström som jag inte ens vet vem det är, om jag ska vara helt ärlig. Vad sa du? Experten Jens Fjällström är... Ja, han! Spelar liksom ingen roll. Jag sa innan den här matchen att... allt som är logiskt egentligen, det är att Djurgården vinner med 3-0 till exempel. Men man vet på något sätt att innan den här matchen så... Bayern, de har ju redan, den här säsongen är ju redan i stöpet för dem. De har ju ingenting att spela för egentligen mer än att hålla sig kvar. Vilket gör att man möter Djurgården. Det är liksom hela den här grejen då. Liksom, mentaliteten och, men konkurrensen och det att infekterade mellan de här klubbarna. Det är det som spelar en roll. Bayern-supporter, de bryr sig inte om den här säsongen. De kommer bara bry sig om att de slog Djurgården idag. Det finns ingenting annat. De skiter i om de kommer 6, 7, 8. Vilket de kommer göra. För nästa match så kommer de ju förmodligen att tappa poäng igen. Norrköping borta. Ja, okej. Okay. Det är given 3-0-torsk. Men om vi bara ser till matchen efter. Då möter de säkert ett helt okej motstånd i form av typ Helsingborg eller någonting. Och tappar poäng. Så att det är det vi har att förvänta oss av Bayern i år. Att självklart, det här vi visste inför idag att det här är ju mer för supportrarna va. Man spelar för support, man spelar inte för att tro att man kan hota eller vara häftiga på något sätt. Utan Bayern är inte häftiga. Vi är bara riktigt dåliga och de är också dåliga. Men de är bara lite mindre dåliga. Ja, okej. Okay. Ja, du var inne på det initialt. Ja, men så gärna. Ja. Att
att det är en blek insats idag från Djurgårdens sida. Och vad är det som saknas idag? Ska jag ta den? Ska du ta den? Ja, det är såklart, det saknas spets där framme. Jag tycker trots allt ändå Banda hotar idag. Han är väl en av få som får godkänt. Faktiskt, för att vara första match från start. Och han bidrar ändå. Sådär liksom. Sen kan inte en spelare avgöra en match. Jo, det är klart det går. Om han heter Lionel Messi. Leonard. Ja, precis. Heter han så? Lionel. Men vi behöver ha in spets helt enkelt. Och vi måste ha in, jag tycker Nyholm ska in från start. Une är för osäker där bak. Berg faktiskt gjorde en ovanligt dålig match idag tycker jag. Jag tyckte man skulle ha startat Berg och Nyholm. Vi behöver ha in någon typ med Rapti då. Gärna Magnus Eriksson. Men det vet man ju kommer bli svårare. Men, eller Stefano Vecchia från Sirius. Alltså, vi behöver ha in någon som kan gå framåt och vågar. Banta idag vågar ändå ta de här skott som Djurgården inte har vågat ta. Sen behöver vi tränarna lära sig. De gjorde ett rätt idag och det var att starta Banda tycker jag. För han har sett så pass bra ut. Man har ju bara väntat på att han ska komma in. Bandar du det här nu? Sen så börjar det bli dags att bänka spelare. Ring ska inte, jag tycker han inte ens ska ha med i truppen. Det är dags nu. Det är när han ska väcka. Han är så dålig. Han ska väcka. Ja, mycket. Han är ringrostig, kort sagt. Och sen även mer, check ser för jävla dålig ut. Inte särskilt krämcheck. Nej, han är extremt jävla. Han drar dåliga skämt. Ja, spelar dålig fotboll. Augustin så är väl inte en bra match idag. Men normalt sett så har han faktiskt kommit igång bra tycker jag i år. Vänta senare i augusti. Då kanske vi behöver någon som kan våga göra de här grejerna som dagens trupp inte vågar göra. Förutom Banda typ. Våga ta skott. Vi kan, i och med att vi uppenbarligen inte kan vi, alltså, till exempel nu i derbyn. Vi kan ju inte vända derbyn. PK Bråtvitt vet inte vad han sysslar med idag. När han håller i bollen i en minut eller vad det nu är. När vi ligger under med 2-0. Jag vet inte vad han sysslar med. När vi hela tiden spelar målvakt, back, målvakt, back, målvakt, back. Möjligen upp på mittfältet. Men sen där tar du stopp liksom. Slå långa bollar. Vågar inte någon. Nej, men, alltså du måste hitta en taktik. Och sen även inte vänta så jävla länge med byterna. För att man såg ju redan tidigt då att det var många spelare som inte var där. Fysiskt och psykiskt. Exakt, byt redan i halvtid helst. Ja, alltså så man får en rokad, Bayern-spelarna får fundera, tränarna får fundera liksom. Men Djurgården byter, gör ju 2-3 byter redan i paus. Ja, så här, ja. Sitt missnöje. Precis som att på förhand så förväntade vi kanske oss att Bayern inte skulle ligga så lågt. Bara som ett sånt exempel, men de gjorde ju det för att de visste att de skulle pissa på sig av och möta oss. Och då gjorde de ju det, och då pissade vi på oss istället va. Så att Om två strålar möts så kommer ingen pissa hela vägen va? Då är det krock. Och det var precis vad som hände va? Krocken möttes där. De visste ju att Djurgården är ju ett fantastiskt mycket bättre lag. På alla sätt och vis. Ja, jättemycket mycket finare spelare. Både till utseendet och till kvalitet. Och jag menar, de har ju en taktik på förhand liksom att, eller normalt sett så skulle man ha taktiken att vi blåser på och kör va, vi kör skorstenen som vanligt va. Men nu vill man backa tillbaka va. Backa bandet istället. Ja. Ligga lågt och sådär. Och det är ganska enkelt också för att Djurgården, vi är inte så intresserade av att luckra upp försvar. Och då luckar upp, vi är inga rörmokare, vi är fotbollsspelare liksom. Vi vill ju, vill ju ha ytorna, men vi fick inte det riktigt. Däremot så tycker jag lite att, men jag tycker lite att vi, alltså vi möter ju ett oerhört dåligt lag. Det är på alla sätt och vis. Det är bara att man vet innan att det spelar ingen roll hur dåliga de är, för vi kommer vara sämre. Ja. Och det är helt otroligt. Men samtidigt, idag är det ju så faktiskt att det är så jävla kan du hålla käften om. Det var lite AIK-stil idag att backa hem sådär. Sen såklart, det måste tilläggas, Bayern var inte bra idag. Det var vi som var så jävla genomdåliga. Exakt.
Vi var, det är väldigt viktigt att poängtera det. Vi var genom, alltså, jätteviktigt att säga att de är sämst. Ja, för att, de är dåliga. Ja, men vi var inte så jävla mycket bättre idag. Nej, inte idag. Men, det är det jag säger. De är så jävla dåliga. Men vi är bara idag. Och det visste man. Vi bestämde oss innan det här derbyt att hur dåliga de än är så ska vi vara sämre i allt idag. Det är så jävla dåligt alltså. Vi är dåliga idag. Ja, men så här. Var det någon gång under den här matchen som vi kände så här, det här kan vi greja? Ja, 2-1 och när vi börjar för en gångs skull gå på mål som vi inte har vågat. Typ efter att de gjorde målet tyckte att vi hade initiativ. Ja. Det första målet, vadå? Var du? Mamma! Kom ju till det här derbyt med 3 raka segrar. Och så här, ja, det var lite mellanmjölk idag kanske man kan tycka. Och jag tror det var Kim där i eftersnacket som pratade om att men till Mjällby kommande match, då har vi att slipa på när det kommer till anfallet. Tror ni, om ni får gissa, vad tror ni han kommer göra liksom? Eller vad vill ni se anfallsmässigt mot Mjällby? Alltså jag har ju ett och det jag tryckt på sen första matchen. Våga skjuta på mål. Vi har ett jävla skott på mål idag. Mm. 7-9 stycken är utanför. Och liksom till, och sen också fan våga bänka folk alltså. De ska fan veta att jag har gjort det dåligt så att då blir det så här. De ska inte få 800 chanser. Typ som Ring. Alltså han är för fan mer ringrostig än vad jag var under supportermatchen. Ringrostig. Han skulle kunna byta namn till Bänke. In med Nyhorn, för det är ändå så här Une, han är så här passande. Han är väl helt okej så där. Berg sådär, ja han vågar göra de här brytningarna, han vågar gå framåt i plan. Men det ska vara, jag tycker det ska vara Berg och Nyholm från start nästa match. För Nyholm går offensivt som defensivt. Banda från start. Kujovic. Jag vet inte fan om man vågar bänka Holmberg. Alltså, idag var han blek, men det var, kan man inte påstå att någon annan var mycket ljusare. Liksom. När vi inte får in målen som vi så väl behöver. Och Djurgården ska ändå vara... Vi gjorde en del mål förra året. Sådär. Så ska ju liksom... Är det ingen som kan göra mål? Dels värva in dem. För nu är transferfönstret öppet. Nu är det bara att agera. Det är bara att agera. Nu kan vi inte vänta på att det kanske blir mycket mål nästa match. Liksom, utan våga agera. Det är det handlar om. Efter när Bartos har gjort sin första match liksom, så går han ut och säger att AIK är ett bottenlag liksom. Och du gick ut i sociala medier och tyckte det var en rolig grej liksom. Vad säger du om Bartos som ny tränare och hans uttalande om AIK? Till en början med all respekt till den killen måste jag ändå ge. För att gå ut och säga så, har det någonsin hänt i Allsvenskan tror jag. Det är väldigt sällan i sådana fall. Att gå ut och erkänna, jag tror inte det är någon grej för att bara tona ner läget så, eller bara för att gå ut och att det ska vara en rolig grej för mot typ oss djurgårdare eller bajare, utan jag tror det är mer för att laget ska få någon form av avkoppling, alltså säga att man inte ska liksom, vi måste börja rannsaka oss själva, vi måste inse, vi kommer, i år är vi inget guldlag liksom, vi måste börja från grunden och göra rätt liksom. Sen så det som händer i AIK, alltså jag lider ju såklart med supportrarna. För att det är de som trots allt ändå får sota för, om man säger så. Det är de som de hejar på sitt lag så här. Att de har sin kris, den kris de har nu. Det är ju, alltså jag kan inte under min levnadstid minnas att det har varit sån kris. Sen såklart Djurgården har varit med i en jävla kris liksom. Men en sån här kris, vet du fan alltså. Det är inte kanske ekonomiskt där ännu, men med det, man brukar kalla oss identitetslösa, men å andra sidan, ni sparkar ändå en tränare som ändå gav er ett SM-guld. Och när det här fortsätter med Bartos, är det verkligen då på tränarrollen det är fel? Det kan man ju undra. Sitter ändå inte lite högre upp som i felet sitter? Är det spelartruppen kanske? För uppenbarligen var inte tränarbytet tillräckligt nog. Någon av dem och Kalmar och 1-1 eller 2-1-2 mot Elfsborg, nu 2-3-1 mot Mjällby. Ja. Det vill säga en poäng på 3 matcher. Inte godkänt.
Det var det jag sa hela tiden, att det är inte Rickards fel. Det är någonting med, det är något annat. Och det är klart tillbevisat nu. Ja, man kanske får ge det lite tid liksom innan man kan säga liksom, ge något betyg till Bartos då. Men är AIK ett bottenlag skulle du säga? I år, alltså nu är det ju kris på riktigt. De är 3 poäng från kvalplats. Eller de är från nedflyttningsplats. De är 3 poäng från 600 plats. Alltså, det är helt sinnessjukt. Vem hade kunnat förutspå det när de var med och kämpade om Europa förra året? Mm. Och nu hamnar så här jävla illa. När de torskar mot Mjällby. Visst, de har 6 ordinarie borta idag. Typ Sebastian Larsson och allt sånt där. Men alltså, ärligt talat, vad... bottenlag, absolut. Nu är de verkligen ett bottenlag. Nu är det verkligen kris på riktigt. De har ju Östersund hemma nästa match. Vad tror du där? Då? Nu är det färdigt. Vad jag tror om den matchen? Ja. Östersund är ju ett knepigt lag. Spela 0-0 mot oss. Och sådär. Sen gillar inte de överhuvudtaget efter allt som har hänt med dem. Liksom. Men alltså ärligt talat, det skulle fan få när man har torskar mot dem eller tappar poäng mot dem också. För alltså det är kris på riktigt i Gnage. Jag menar, förlorar man mot Mjällby, nu kritiserar jag inte Mjällby, absolut inte. Nej. Men torskar man med 3-1 mot Mjällby, 0-0 mot Kalmar, allt sånt där. Östersund då liksom. Nu får man några dagar på så här, men alltså får se om de får tillbaka någon på skadelistan. Men, men å andra sidan alltså. Förlorar de den, ja, jag vill inte, alltså man då undrar man, de kommer inte, supporterna kommer inte hålla ut med. Någonting mer måste ju ske liksom. Men jag förstår att Jalle mår bajs, rent ut sagt. Jag förstår varför han vill bra med sitt fotbollsberoende när hans lag går så här jävla dåligt. Ja, han har gått ut och sagt det. Alltså, jag lider med honom, för jag förstår ju det. Alltså, det måste man tänka, man måste tänka neutralt, även om fast jag inte liksom, jag ogillar AIK på alla möjliga sätt. Men det är klart att när det har gått så pass långt så att alltså, det är inte ens kul att se. Man har ju ändå trots allt så här, jag är en enorm kärlek till Djurgården, obeskrivlig. Jag skulle själv må skit. Man måste ju tänka till efter situationen. Det är inte kul för någon supporter där. Så att, men att det går så pass långt som det har skett nu med AIK. Det är ju, ja, det trodde jag, det såg jag inte. Jag tror inte någon kunde se det hända, men... Nej, de måste ju värva in någon. De måste få in lika lite som Djurgården, fast absolut inte i all samma utsträckning. Att de måste få in någon som några skulle jag påstå till och med. Som faktiskt fan vågar ta tonen och omklädningsrum och erkänna att nu fan grabbar, nu är det dags att börja rannsaka sig själva. Och våga ta en match i taget och inte titta på tabellen och se så här. Vi ligger där vi ligger, alltså ni får ta en match i taget liksom. Jag tror det som är deras bästa, det handlar inte om att se till tabellen, utan det handlar om att ta en match taget. För vinner du 10 matcher, ja men då är du ute på spåret igen. Vinner du 3 matcher på spåret igen. Det är det som är så sjukt med den allsvenskan den här säsongen, det är att det är så jävla jämnt alltså. Sen har ju nu Malmö börjat hitta takterna, för jag menar Norrköping skulle ju vinna guld efter 5 omgångar när de var helt. Titta nu liksom, Malmö har seglat förbi. Och sådär, så att... Ja, men det är en soppa AIK har att reda ut där alltså. Vi får tacka så jättemycket för intervjun där med dig och Patrik. Ja, tack själva. Nu gäller det bara att sätta på.